Ja, vi har fått stopp i våran kulvert och det är den som trycker ut bajsen ifrån mjölkkorna ut i en stor brunn. Och då skulle jag bara lotsa på en liten bult där för att känna om klaffen rörde sig. Och just när jag öppnade den så blev det en kaskad av koskit 3 meter högt och där stod jag. Ja, man blir väldigt förvånad först och sen bara, jag kan ju inte se någonting. Så jag fick säga till gubben att han fick hjälpa mig. Han bara, vad ska jag göra då? Liksom, ja, jag tar kort, säger han. Men ja, jag hittade en mössa i fickan som jag kunde torka mig med i alla fall.